damer och herrar, barn i alla åldrar, hjärtligt välkomna till Cirkus Brasilia. En gång, för ganska så länge sedan, så satt Diana och jag och planerade för en gemensam framtid som hunddressörer. Jag var 9 år och hon var 7. Nu har vi blivit lite större. Jag har nu faktiskt 2 hundar, men de kan ingenting. Diana däremot, hon har 3 hundar och de är i gengäld lysande begåvningar, alla 3. Och vad de kan, de små liven, vet ni vad de kan? De kan inte heller någonting. Men hennes hästar, de kan. Mina damer och herrar, Diana Rodin. Thank you.
Välkomna till det andra programmet i serien om Cirkus Brasiliak och cirkusfamiljen Rodin. Vi har just sett Diana Rodin rida skola på sin Lipizzaner-hingst Baby 3. Och som ni säkert förstår så ligger det en kolossal massa arbete och övning bakom det numret. Redan i vintras var vi därför ute på den Rodinska gården i Söderkulla i Malmö och tittade på när Diana tränade med sina hästar. Det är alltså ridhuset. Det byggdes utav Cirkus Orlando på 30-talet, mitten på 30-talet. Här gjorde jag mina första steg också som hästresör. Det är Diana som fortsätter familjetraditionen nu. Rodinska familjetraditionen. Diana håller på här hela vintern nu praktiskt. Hon prövar här 5 dagar i veckan i flera timmar. Hon prövar inte lördagar och söndagar, men annars 5 dagar i veckan. De här hästarna vi ser här, är det... De här svarta, det är frisiska fullblod. De kommer alltså från Friesland i Holland. Och det är bönderna i Holland. Det finns inte en gård som inte har ett team av frisiska hästar. De är mycket stolta över sina friser. Det är mycket vackra hästar. De är kraftfulla och rätt imponerade. Mycket lättlärda och mycket vänliga hästar också. De 3 vita är alla Lipizzaner-hingstar. Diana, hon har specialiserat sig på att dressera sina hästar utan att de har inspällda med seltyg eller gegé som det heter på cirkusspråket. Utan hon låter dem springa helt fria. Mm. Det är mycket svårare, för det är alla hingstar och det är alla unghästar. Det är ingen häst som är mer än 6-7 år. Men Diana tycker om att visa dem på det viset. Att, det heter ju egentligen, heter det cirkushästar, dressyr i frihet. Mm. Och då här är riktig frihet alltså. Den här manegen, den håller ett normalt... Den har normala internationella mått. En cirkusmanege är i regel någonting mellan 11 och 13 meter. Den här är ungefär 12 meter, så det är mitt emellan. Och det är lagom alltså. Det är samma storlek som vi har i tältet under cirkussäsongen. Mm. Att måttet på manegen, diametern, det bestämdes redan när cirkus började för över 200 år sedan. För att det var konstryttare i England som började med cirkus och som uppfann den här volten här. För att de konstaterade att om en häst gjorde 12 galoppader så var det den rätta vinkeln för att kunna hoppa upp och ner på en häst och springa. Så att det blev det rätta dimension. Så det är egentligen det som bestämde från början dimensionen på en cirkusmanege. Det var 12 galoppader som en häst kunde göra. På den tiden var det alltid tradition. Alla cirkusdirektörer kom in i frack och vita handskar och presenterade hästarna. Det var klass över detta nämligen. Så jag kom hit någon gång på vårkanten 1943, på vintern 42-43, och så började jag här lite smått att pröva. Jag hade ju varit i manege tidigare med min far, men aldrig uppträtt med hästar. Så det var någonting nytt. Och då så fick jag ju först lära mig med piskan. Man skulle ha en klatsch, alltså chambonjärna på den tiden var lite större och mer svepande. Det var ju ett attribut alltså för att visa att man var cirkusdirektör. De gjorde stora åttor och så här. Men det väsentliga det är att kasta slaget ifrån sig så att man inte att den inte åker tillbaka, så man får den i öronen eller ögonen, utan slaget ska ligga på marken. Och det var mycket viktigt, och det var det som jag fick lära mig här på. Att när man lägger ett slag så här så ska den ligga kvar. Och så fick jag sätta upp grässtrå här mellan manegekanterna, och så fick jag gå och måtta på grässtråna så här. Och så slå av dem, och så att jag visst riktade piskan dit den skulle. Piskföringen när det gäller att uppträda med hästar är mycket viktigt, eftersom att man har ju ibland 12 eller 16 hästar. Man har 2 piskor, chambonjär och farpiska eller körpiska som det heter. Och det var förlängda armar, alltså allt man rör sig, hur man rör kroppen och vrider sig. Det inverkar då på hästarna hur de ska göra. Så det är en kombination med rörelser och rösten. Hela tiden måste rösten höras. Man kan till exempel, när man har djur i en cirkusmanege, kan man inte ha för högt musik. För då hör inte djuren vad man säger. Och det är nästan det viktigaste, att man har kontakt, att de hör. De ska både höra och se. Och därför så var det viktigt här att jag fick lära mig hur man skulle hantera en piska.
Och efter en vecka då så fick jag först ta in den första hästen. Det var en trakenihing som hette Darkinen. Och Orlandos stallmästaren hette Tero Kruse som var, det inser jag nu, en av de bästa hästesörer som någon gång har funnits. Han skulle lära mig då, han gick bakom mig, jag höll piskan så här och så höll han mig bakom. Och så skulle då hästen gå ena vägen och så skulle den komma till hit. Och så skulle jag gå runt och så skulle den gå chansé hette det, så skulle hästen gå andra vägen. Och Kruse höll mig bakom hela tiden. Sen kom pirouette, när hästen ska gå ett varv runt. Då kom det så här, pirouette, och så fram igen och upp med piskan så att hästen sedan ska gå fram. Man ska alltid hålla piskarna upp i höjd med ögonen på hästen så den ser att håller den framför hästen ska den sakta av eller stanna. Då man bakom hästen så ska den fortsätta. Och det fick jag ju lära mig här i 3 månader. Och så var jag så gott som färdig då för manegen i början på säsongen i april.
Ingeborg Rodin, född Gautier, gift med Trolle Rodin, mamma till den nuvarande direktionen i Cirkus Brasiliak, Trolle junior, Carlo och Diana. Ingeborg, du kom till Sverige första gången 1945 och då kom du från ett krigshärjat Europa. Ni kom närmast från Hamburg. Ja, det stämmer. Vi hade rest med Hagenbeck under hela kriget i tält. Min pappa var hästdressör, skolryttare hos Hagenbeck. Och jag själv och mina syskon var med hela tiden. Och Hamburg var den sista platsen innan vi flyttade hit till Sverige. Kom med Hagenbeck och resten av djuren som Hagenbeck hade kvar i Hamburg som Trolle engagerade hit till Sverige. Han hade ju innan redan massa djur från Hagenbeck och reste här i Sverige med. Men vi var det sista som kom från Hamburg då med den sista soldattransporten som skulle gå vidare till Norge. Och där kom vi som släpet på tåget med 3 hästvagnar, 2 öppna vagnar med bostadsvagn och rekvisitavagnar och allt vad vi behövde ha med oss hit. Och det hände sig som så att vi stannade kvar på en plats i Danmark inne på natten och vi var nära på att flyga i luften för de sprängde tåget. Det var en tysk transport ja. Från flygvapnet som skulle vidare till Norge. Så det var med nöd och näppe ni kunde ta till Sverige? Ja. Då hade du arbetat i cirkus i ungefär 5 år och du debuterade 1943 var det. 43, ja. Vi har en bild här från det tillfället. Ja, det var 41, förlåt mig. Ja. 41 var det, ja. Och det här är Ingeborg Gautier då i Cirkus Rens. Ja, det var första gången, då var jag 11 år gammal. Och du rider redan då på din första skolhäst. Ja, och det var en Lipizzana hingst från Spanska ridskolan. Och den hade vi med oss då också hit till Sverige. Det var Baby 1? Det var Baby 1, ja. Du ser väldigt, har en väldigt fin uniform på det här, är det någon husar? Husar, ja. Den var ljusblå. Ljusblå med guldsnören och guldknappar. Ja. Det måste ju ha varit en fantastisk upplevelse för en 11-årig flicka då att få rida in i manegen första gången. Åh ja, spännande var det. Ja. Men det var också mycket arbete bakom. Mm. Träning varenda dag. Jag började ju rida när jag var 6 år gammal. Mm. Och sen olika hästar varje dag. När min pappa tränade frihetshästar fick jag sitta och hjälpa till på varje olika hästar varje dag. Din pappa, det var Lulu Gautier. Louis Gautier. Louis Gautier. Ja, men vi kallar honom för Lulu. Mm. Och han framförde då en frihetsdressyr själv. Ja. Ja. Sedan så var ni då med Cirkus Hagenbeck under alla de här krigsåren i Tyskland och Österrike. Ja, Österrike. Du har berättat om när du var i Hamburg och uppträdde på Florateatern där, om en ganska, hur dramatiskt det kunde vara. Ja, där fick man ju varje kväll rida ut till Hamburgställningen där Hagenbeck hade sina stallar. Så varje eftermiddag fick jag rida in till stan och varje kväll efter föreställningen fick jag rida ut. Det var ungefär en ritt på 3/4. Och ibland var det i full karriärgalopp för att hinna undan bomber och de där som flack, vad heter det, flacka av er, flacksplitter. Luftvärnsel. Tänkte du mycket på det då? Då blev det här mer en rutin, att man skulle, att det var ett jobb som skulle utföras varje dag. Det var mer en rutin också sen på slutet, för vi var ju så vana vid det. Vid detta, så att mycket sömn blev det aldrig heller. När du då kom till Sverige 1945 så var du svensk medborgare, men du hade aldrig varit i Sverige. Nej, nej.
Det beror på att din släkt har anor i Sverige ganska långt tillbaka i tiden. Ja, jag vet inte hur länge, men det är 1800-talet var det. Mm. Jag kommer inte ihåg det. Det är ett berömt cirkusnamn, Didier Gautier. Gautier-familjen, Didier Gautier, ja. Var din farfars, ja, far, ja, som kom hit någon gång då i början på 1800-talet. Vi har här en bild också, tror jag, någonstans om när du dig tillsammans med Trolle. Och jag tänkte, Trolle, du kanske kunde berätta, det har du gjort tidigare, om första gången du såg Inge. Ja, där sitter jag och Ingeborg, vi sitter på en tältbal i Helsingborg i april månad. Mm. Jag hade ju Hagenbecks djur här, bland annat Rudolf Mattis med 13 tigrar, Hugo Smith med 7 elefanter, Konsulman med sjölejon. Det var ju stora attraktioner under kriget att få över dessa berömda djurgrupper. Mm. Men så kom då på slutet 1945, hade vi gjort upp med att ta Lollo Gautiers 16 hästar och några ponnyhästar också över till Sverige. Då kom det lite kameler och ett par extra elefanter och så vidare. Och när den här transporten kom, det var i februari någon gång 1945, när transporten kom då in till Frihamnen i Malmö, så var jag där nere med tullarna för att inspektera och förtulla. Mm. Och så öppnade jag en hästfinka och där satt Ingeborg med stora stövlar, de stövlarna där, på en höbal. De hade ju ingen som skötte hästarna under transporten. Det fick ju flickorna göra själv. Ingeborg och hennes två systrar. Mm. Så det var första gången vi såg varann. Och det var alltså i februari 1945.
idag så för ju då Diana traditionen vidare och rider skola. Och jag vet att när hon ville börja rida professionellt så var du lite emot det. Stämmer det? Ja, det var jag. Absolut. Jag ville inte alls hon skulle komma in i det som jag har hållit på med. Jag vet, det är ett hårt arbete, slit. Man är aldrig ledig. När man har djur får jämt stå och passa och hålla på från morgon till kväll. Till och med på nätterna får man vara på vakt när det är slagsmål i stallet. Då ska man ut och titta efter. Om det har hänt någonting, en häst har kommit loss och gå in till en annan och bitas. Och slåss och hålla på. Mm. Det låter nästan som du ångrar dig lite vad du har fått uppleva. Men det har väl haft många glädjeämnen också? Oh ja, det har det. Det har det. Glädjande ämnen. På min pappas tid var det inte så glädjande. Nej, det var att jobba på. Han var hård. Ja, inte hårt som man kan säga så, men det fick man arbeta. Göra grovjobbet från början. Mm. Putsa hästar och lära sig från grunden innan man kan kalla sig the big star. Ja, jag skulle säga det. Ja. När man ser det där i den här fina uniformen då i ringen hos Cirkus Ren så ligger det en kolossal massa arbete och slit bakom. Ja. Men jag antar i alla fall att idag sedan nu när Diana har hållit på dessa år och du ser henne i ringen så känner du en stor stolthet och glädje. Ja, det gör jag. Mm. Det gör jag. Men fortfarande är hon inte riktigt klar ännu. Nej. Vad är det hon saknar? Det är just i det här arbetet med att rida skolor och lära en häst, rida in hästar. Det är saker som man måste akta sig väldigt noga för. Att man inte tappar sin sitsstilen som man har lärt. För jag själv, när jag har ridit in mina egna hästar, då försämras sitsen. Då tänker man inte på att man måste hjälpa hästen här och hjälpa hästen på den sidan. Och då är det. Sen när hästen är färdig, då har jag blivit sämre kanske. Då tänker jag inte på min sits. Då sitter det i att man ska hålla på och hjälpa till fortfarande. Och det var min pappa väldigt noga med när jag också red hos honom. Lärde mig rida hos honom att sitsen är huvudsaken för en ryttare. Den får aldrig försämras. Med händer till exempel och ryggen och hållningen, själva hållningen med benen också, att man inte flyttar benen för mycket och det ska vara strikt. Mm. Och det är det som Diana måste tänka på fortfarande. Mm. Också när hon uppträder med sin häst, fast riktigt färdig är den ännu inte, för man blir aldrig utlärt med en häst. Mm. Det är pröver och pröver och pröver och man får hålla på varje dag, varje dag. Det är ju väldigt få som håller på och rider skola idag. Det är kanske Diana och några stycken till, men de är ju inte så många. Ja, jag vet inte om det är några stycken till. Du är ju mycket ute och resa. Någon till är det? Mycket lite. Det är faktiskt en konstart inom cirkus som håller på att ta slut, försvinner helt enkelt. Ja. Det är inte så många som är skickliga skolryttare eller skolryttare inne idag som det var för en 20-30 år sedan. Det beror på mycket arbete. Och så tror jag att de gamla lärmästarna tar slut. Du vet att cirkuskonsten har gått i arv från mästare till elever, från far till son och från far till dotter och så vidare. Men det är inte många ungdomar som vill lägga ner det stora arbetet som ligger bakom att bli en perfekt cirkusartist i vilken bransch som helst. Men i synnerhet med skolridning och dressyrridning. We'll be right back.
1969 så gjorde du din sista turné med Ringling, så då hade du egentligen tänkt sluta med det här med cirkus, men så blev det inte riktigt. Nej, det blev det tyvärr inte, för att sen fick ju Trolle Junior och Carlo och Diana sin idé och börja eget här hemma i Sverige, och helst pappa också börja en cirkus, och jag var inte riktigt med på noterna från början, för jag vet att det är ett hårt liv, arbeta, skaffa alltingen på nytt. Visserligen hade jag en häst, baby då, som jag hade med mig hem, men allt det andra fick vi ju skaffa nytt, hästar. Och inte första året hade vi inga elefanter, de fick vi senare. Och jag var inte riktigt glad för det. Nej. Tog ni då det här beslutet i något familjeråd eller när ni... Ja, det gjorde vi. I demokratisk anda. Ja. Mamma blev nedröstad. Ja. Ja. Vad säger så... du idag då, nu i perspektiv när ni håller på 60 säsonger? Är du... Tycker du det var ett bra beslut? Ja, det tycker jag. För att i första hand kom ju namnet Brasiliak fram igen. Mm. Det var Dianas idé som sa att då kallar vi cirkusen för Brasiliak. Och så blev det. Mm. Diana var väldigt aktiv i den här cirkushistorien och var den som var mest pådrivande. Ja. Och nu är du involverad i, till fullo i detta. Ja. Mm. Vad gör du idag i cirkusen? Jag har hand om biljetter, försäljningen. Det är egentligen huvudparten i det hela. Mm. Ta hand om kassan. Mm. Och pengarna. Det ekonomiska ansvaret. Ja. Det är ju alltid det. Den som har hand om pengar måste ju vara på sin plats varje dag. Mm. Så du är med ute och reser hela sommaren? Ja. Och... Diana Rodin är praktiskt taget uppvuxen på hästryggen. Redan som liten flicka fick hon följa med mamma Ingeborg i USA när hon uppträdde hos Ringling Brothers, Barnum and Bailey. Och efter skolan beslöt Diana att själv satsa på en karriär som skolryttarinna och hästdressör. Hon utbildade sig först hos Franz Althoff i Tyskland och sedan hos Cirkus Knie i Schweiz. 1981 begick Diana sin professionella debut i manegen hos Cirkus Benneweis. Och sedan 1982 är hon alltså stjärna i familjeföretaget Cirkus Brasiliak. Den vita Lipizzaner-hingsten Baby 3 som Diana rider skola på är en direkt avkomma till mamma Ingeborgs sista häst, Baby 2. Diana ansvarar för alla djuren hos Cirkus Brasiliak. 17 hästar, därav 8 ponnis, 10 exotiska djur och de båda elefanterna, Tuffy och Mickey. När hon framför sina vackra hästar i manegen är det inte bara traditionen från mamma Ingeborg som Diana för vidare. Även pappa Trolle Rodin uppträdde på sin tid som hästdressör i Cirkus Zoo. Här berättar Trolle nu om hur han fick sina första lektioner av en annan legendarisk cirkusdirektör, Henning Orlando. När han började uppträda med hästar på sin tid, då var han en nyskapare inom att presentera hästar. Innan honom var de gamla cirkusdirektörerna Busch och Schumann och allt vad de hette, Dijon i Paris och så vidare. Det var mycket stela figurer med sina mustascher och höga cylinderhatter, och de rörde sig knappast i manegen. Det var hästarna som skulle visas upp. Orlando, han började med en helt ny stil. Han dansade, han skojade. Och det var inte så noga hur hästarna gick egentligen, utan det var mest bara att presentera. Här kommer Henning Orlando och han dansar och grejer, och ibland så blev det kaos. Men att han var charmerande och på sitt sätt en nyskapare. Nu besökte han, när jag kom till, då var han ju redan en gammaldags nyskapare. Och han ville då lära mig hur man skulle sköta cirkus, inte bara hästar utan också artister och
musiker som var mycket viktigt för honom. För musikerna på den tiden kom från Tjeckoslovakien, från Böhmen, och de inte bara spelade, de byggde upp på turnétältet också. Det var fackfolk. Och så en dag här i manegen, han satt här, Olander, han satt på en stol med en sjal. Så säger han så här till mig att nu, Rodin, nu kommer det allra viktigaste. Och det komplimentet. Kan du göra en kompliment? Så säger jag så här att ja, direktör Olander, jag har ju varit i operabaletten i 4 år. Och jag har ju lärt mig där kompliment. Så säger han, gå ut där och kom in och gör ett kompliment. Och jag gick ut, jag kom in, hoppade och gjorde min bästa operakomplimang som jag hade lärt mig. Så tittade, det är åt helvete. Så kan man inte göra en cirkus. Så säger jag, ja, kanske direktör Landon vill visa mig. Nej, jag ska förklara för oss. När du kommer in i manegen som cirkusdirektör, då behöver du inte krusa och smila för publiken. För de har redan betalt sin biljett. Möjligen också ett program, så du får inte mer pengar av dem. Och därför behöver du inte krusa dem mer, utan lätt och ledigt ska du komma in och så bockar du och säger du, kyss mig ändan, kyss mig ändan. Du har berättat en rolig historia om ett lejon ni hade en gång som var from som ett lamm. Oh ja, det var en av mina första lejon. Jag köpte den som liten baby i Åhus zoologiska trädgård. Vi kallade den för Max, Max och Moritz, det var 2 lejon. Och synligt den här Max, den växte upp och blev enormt stor och kraftfull. Den hade en man som jag aldrig sett maken till. Och nu är det ju så här att lejon i sig själv, födda i zoologiska trädgårdar, de utvecklas för att de blir större och kraftigare. Men den här speciella Max, han var också en artist. För varje gång när det var föreställning, när publiken satt inne, så röt han och han skrek och han hoppade mot dressören som hette Trupka den gången, Frans Trupka. Och han välte postament. Men när det var prövet, då satt han som en liten katt, en hund, och reagerade han ingenting. Han gjorde det han skulle. Han satt, han tog sina köttbitar från pinnen och var som en fromman, så han kunde gå leden, han kunde göra vad som helst med den. Men så fort det var föreställning, då blev det artisteriet. Det är rätt egendomligt egentligen, men vid ett tillfälle fick han tag i en hund också. Oh ja, det var en historia vi hade. En artistfru som var mycket djurvänlig, och hon gick varje morgon klockan 9 gick hon in i stannarna och matade smådjuren, apor och hästar och ponny och så vidare. Och så hade hon en gammal pekines. Och rätt som var så hörde hon någonting larm, hon sökte sin pekines och fick se in i lejonbudet. Max hade den i munnen. Så att det var bara bakändarna pekingen som var kvar. Och den gick han fram och tillbaka med. Så hon fick ett hysteriskt anfall och skrek. Och vi kom från alla håll och kanter. Och vi försökte ju få loss Max och lossa den där pekingesen. Och fick skrapa ut den med en raka. Så den ramlade ner. Och med detsamma i bil till en veterinär. Och veterinären undersökte hunden. Fanns inte en skråma på. Inte någonting. Nu är det där är ju svårt att förklara. Annat än att... Lejon, de bär sina småungar i munnen alltid, placerar dem och lägger dem där de ska och bäddar för dem. Så man ser alltid när det är unga lejon att de har, alltså den nyfödda lejon, att mödrarna har dem i munnen och bär dem. Men jag har aldrig vetat att de manliga lejonen också gör likadant, men det måste de tydligen göra. Mm.